Digital naturvägledning för vem och hur har vi alltså kallat den här djurkotan. Och vem är då jag? Jo, Paul Henningsson heter jag. Jobbar som konsult med besökarinriktade frågor för museer och besöksmål. Det gäller mycket utställningar, det kan gälla program och visningar. Jobbar också en del med kulturmiljöer och en del naturrum också har det blivit på sistone. Jag har kommit att specialisera mig just på digitala verktyg inom interpretation. Det är väldigt spännande att se möjligheterna som finns att utveckla de traditionella medierna inom interpretation, skyltar och guidade visningar. Specifikt har jag intresserat mig mycket för självguidade visningar eller som det ibland kallas obemannad natur- och kulturvägledning. Och jag har också jobbat tillsammans med Per nu i våras, som Per precis nämnde, var med här och gjorde om de här sidorna om digital naturvägledning. Vi har gjort lite nya artiklar och lite nytt innehåll som ni gärna får titta på. Jag hoppas ni ska ha nytta av det och glädje av det. Och länkarna får ni igen senare. Och vardagen har ju blivit väldigt digital. Det är ju väldigt svårt att tänka sig idag ett liv utan teknik nästan. Vi ser ju den digitala tekniken i en mängd områden. Det är vård, det är inom skolan, det är fritid, det är handel, det är kultur, det är kontor. Ja, snart sagt, alla våra vakentidstimmar är ju då på något sätt kopplade till digitala lösningar. Och det är en utveckling som har gått väldigt fort. Det går väldigt fort. En del tycker att det går för fort. Och andra tycker att det inte går fort nog. Så oavsett vad man tycker om den här tekniska utvecklingen så är det en spännande framtid med många frågor som det här väcker på resans gång, så att säga. Och även inom naturvägledning ser vi som sagt mer och mer teknik. Vi ser det i naturrum inte minst med digitala skyltar och interaktiva presentationer, spel och liknande. Och den mobila tekniken har gjort att vi också kan ta med oss apparater ut, vilket är jättespännande, inte minst med det här med självguidade eller obemannade lösningar. Och nu i pandemitider så är det också så att de här möjligheterna att sända live på nätet, visningar, föredrag, presentationer, är någonting som ni kanske själva också har smakat på här under de här två åren vi har bakom oss. Är det 2 år förresten? Det känns som en hel evighet. Men det är ju inte så att tekniken i sig har något syfte, utan det ska ju passa in i ett sammanhang, så det är därför vi är bra på att planera vår vägledning naturligtvis. Vi behöver ju tänka lite grann på vad vi har för platser och miljöer, vad det är för resurser där, vilka är de som kommer dit, vilka vänder vi oss till, vad är syftet med de här inslagen vi gör, och då ska ju då naturligtvis tekniken passa in i den helhet som vi vill skapa kring våra natur- och kulturmiljöer. Och det här är ur den här rapporten natur och kulturvägledning. Så om vi då tittar på de här inslagen som vi har. Innan den här gökottan så var det några av er som önskade lite att prata om just de här digitalguiderna, apparna, för att själv ta sig runt i landskapet. Och det här är ju en väldigt spännande utveckling och flera av er har säkert provat på den här tekniken. Det är en typisk lösning där man då som besökare kan då via någon typ av skylt eller liknande aktivera en guide eller ladda hem via en webbsida eller i de här vanliga appportalerna och sen på egen hand ta sig runt i landskapet. Och de ser ut så här, det är grafiska, jag kallar dem egentligen pocketguider. Det är ju text och bild och ljud, film som gör att man kan gå runt på egen hand i de här miljöerna. Och här till höger ser ni till exempel den här appen Shuttle som tidigare hette Tidsmaskinen, som många hembygdsföreningar och naturmiljöer använder sig av också. Men hur fungerar de här egentligen och hur används de? Och vad är det för frågor vi kan ställa när vi intresserar oss för de här teknikerna i händerna på våra deltagare och våra besökare? Här har jag då samlat lite enkla frågor kring vad det är som på något sätt pågår här när en person besöker er plats, er miljö och använder den. Det kan också gälla en utställning för övrigt. Men vi tittar här till exempel den här skylten som finns. Man kan ju fundera på hur använder vi LE-skylten för en person som då är tänkt att börja använda den här guiden. Och hur fungerar den för någon som inte har tillgång till en telefon? Vad är det de säger, de här
skyltarna? Hur samverkar det fysiska mediet, skylten, med den bärbara digitala applikationen? Och sen är det också intressant förstås att tänka lite på vad är det som gör att personen som använder den här börjar titta omkring i landskapet och i miljön. Hur får den oss att bli stimulerade att titta runt och fokusera användarna på? Och sen inte minst då, som vi nämnde innan då, med att planera vägledning. Det är lite grann fundera på vem är den här användaren och vad är det för frågor han eller hon eller hen ställer? Vad är så att säga utgångspunkterna och förväntningarna inför de här besöken? Alla de här frågorna är väldigt spännande för oss som är intresserade av ny teknik. Och det har sin grund i användarorienterad design som från början kommer ifrån programmeringens värld och människa-dator-interaktion. Men i takt med att samhället blir mer och mer digitalt så skapas ju mer och mer av tjänster och det handlar mer om att tänka en användarcentrerad utveckling, användarens upplevelse av de här olika tjänsterna. Är det någon som känner till det här begreppet UX? Det är en modern benämning på det här området och det kallas UX eller User Experience, det är en förkortning. Och egentligen vad det handlar om är att ställa sig i användarnas skor, att bära deras kläder för att faktiskt förstå, ha en kontakt med användarna, slutanvändarna och inkludera det i själva utvecklingen så att den produkt man skapar faktiskt överensstämmer med de förväntningar och de behov som finns i den situationen som applikationen är tänkt att användas, om vi säger så. Och det här är ett citat från en bok som heter Modern UX som jag kan rekommendera. Den ger ett bra inspirerande utgångspunkt att närma sig det området. Och han säger en viktig sak här, att vi kan inte gissa oss till hur de här sakerna används. Vi behöver faktiskt prata med folk som använder tekniken. Och det som den här användarorienteringen lite grann utmanar är ju den traditionella utvecklingsfasen som finns inom många projekt, inte minst till exempel utställningar brukar ofta ha det här att man har en förstudie, man samlar material och sen så skapar man, producerar och sen öppnar man och så slutar man med en utvärdering. Men inom användarorientering så inkluderas utvärderingarna kontinuerligt i arbetsprocessen så att man har vad man kallar en feedbackbaserad process. Och det här är en liten kanske snurrig skiss som jag visar. Det finns många sådana här bilder på nätet om det här med iterativ design som det också kallas. Men principen här är att ni ska se att man går från att man börjar förstå hur användaren arbetar eller utnyttjar eller använder de här inslagen och sen då få feedback och sen så gör man förändringar innan man producerar färdigt, hämtar man ny feedback och till slut så går man vidare och presenterar. Så att det här är en slags spiral som pågår hela tiden. Det är aldrig färdigt med teknik. Det har inte något slutdatum egentligen, för det är under ständig utveckling. Så jag tänkte vi ska titta lite grann på några exempel på hur man kan tänka användarorientering inom naturvägledningsområdet med digitala inslag. Jag tänkte vi kan titta på lite olika metoder som används, som vi kan tillämpa. Och de här metoderna kan man använda för att testa något som redan är öppet, till exempel en webbplats eller en sån här då digital guide. Men de här metoderna är egentligen inte begränsade till digitala lösningar, utan det är någonting vi kan tillämpa även när vi gör till exempel planerar workshops eller vi ska göra en ny skyltning längs en naturstig och liknande. Vi kan då börja med de här handhållna guiderna, de självguidande obemannade lösningarna. Här är då det som utmärker studier av såna här inslag, det är att man kombinerar kvalitativa och kvantitativa metoder. Man pratar med besökare, men man tittar också på annan data som man kan hämta in kvantitativt. Och här är en typiskt upplägg, det är att man just kombinerar fler typer av undersökningar för att få ett bättre underlag för att sedan säga en sammansatt bild av hur någonting används. Det räcker alltså inte att göra en enkät, utan vi behöver kanske också titta lite grann på hur de här grejerna har använts via statistik på nätet och liknande. Här är då någonting som är väldigt effektivt som jag har använt i flera sådana här sammanhang. Jag har även jobbat en del med forskning kring interaktionsdesign och sådana här bärbara medier.
Och något som är väldigt effektivt är de här tänka högt sessionerna, think aloud sessions eller accompanied visits på engelska. Det är det att man går bredvid användaren, eller i det här fallet besökaren, och ber den här personen som är med i testet att prata hela tiden, berätta vad den gör, så att man får en bild hela tiden vad som pågår. Och det här får man ju då naturligtvis antingen spela in eller på något sätt dokumentera. Och det här är viktigt naturligtvis att man gör samförstånd med de som är med i testet. Man får inte smyga på folk här, eller stå på avstånd och döma sig, utan det får ju ske liksom transparent. Ett annat exempel på en sån här metod man kan använda sig av, det är ett projekt jag var inblandad i på Botaniska trädgården i Göteborg, som står inför en ganska stor omvandling med nya växthus. Och då vill de göra en tanke kring att utveckla digital skyltning i växthusen, för det har kommit väldigt mycket internationella besökare som går runt på egen hand i de här miljöerna. Och här var då tanken att placera in såna här skyltar i växthusen, men vi började ju inte med att programmera och bygga de här sakerna, utan vi började med vad man kallar pappersprototyper, alltså dummies, där vi då på ett tidigt idéstadium fick in lite feedback på hur används de här, vilka frågor ställer besökarna, är det lockande rubriker och liknande. Och sen kombinerade vi med lite andra metoder. De här pappersprototyperna var väldigt enkla, det var utskrifter, svart och vitt. Och här vill vi se då om de här rubrikerna var spännande för användarna och om de så att säga fick det de förväntade sig få när de valde en viss rubrik. Så här bjöd vi in folk att sitta ner i ett litet café bredvid butiken där, att bara slå sig ner och vid en kopp kaffe så pratade vi oss igenom de här grejerna. Ganska enkel informell feedback, väldigt bra. Vi kom fram till många vettiga saker som gällde upplägget och själva navigeringen och vilka frågor man ställde, vad var man intresserad av när det gällde just köttätande växter i det här fallet. Vi kombinerade detta också med vad vi kallar scoping, content scoping. Det är att man hämtar in snabb feedback från besökare kring de här rubrikerna som har tänkt att finnas i den här skyltningen. Och då kan man dela ut det som enkäter, eller att man ställer frågor där folk får ranka vad de tycker. Är det här spännande ämnen? Lockas de av det? Är det någonting som vi har missat att ta upp? Blir det associationer till någonting som vi inte har tänkt på? Det här är ett ganska bra sätt att snabbt få in lite sån feedback för att sen lägga in i produktionen. Och som Per sa inledningsvis, har ni frågor och kommentarer under tiden jag pratar, så skriv gärna i chatten så har vi dem sen när vi går igenom frågorna. Det finns också exempel på verktyg att använda när man vill utveckla nya idéer och komma fram till nya tankar, vad vi ska då tillämpa tekniken till. Vi kanske tänker att vi vill ha en VR, virtual reality visning av något slag, eller vi tänker oss en sån här digital guide, en app för besökare. Och då kan det finnas också behov att, inte minst tillsammans med samarbetsparter, samverka och hitta idéer och ingångar till någonting som sen kan bli en väldigt kul och bra produktion. Och två exempel på detta är två resurser på nätet som jag har tagit med här. Båda är på engelska tyvärr. Det finns inte så mycket på svenska i det här området när det gäller naturvägledning. Det ena heter The Gift och den andra kallas för Mesh. Båda är EU-projekt som har mynnat ut i sådana här användarverktyg på nätet. Man kan ladda hem gratis och testa. Och det finns en mängd metoder. Jag ska bara kort nämna några stycken. Här är en ganska kul, lite lekfull approach. Ett läggspel där man då jobbar med spelkort som man kan skriva ut från den här sajten. Man kan ju då skriva om dem, skriva över och skriva till svenska. Det kan inspirera er att skapa egna sådana här kort, inte minst. Men det är en femstegsprocess där man då ska först definiera vad man har. Och sen ska man formulera vad är syftet med de här inslagen man vill göra, en virtual reality-grej. Och sen så tar man fram lite krav, tankar kring vad det ska vara, ett designunderlag. Och sen så börjar man tänka vilka idéer, vad ska hända när användarna gör det här. Och det sista steget är egentligen det viktigaste, att man börjar utmana sina roliga idéer. Att man tänker på vad kan gå snett eller vad kan bli fel eller vad händer om inte användare gör sig eller så. Ni ser kanske att det här påminner lite om
också att planera naturvägledning, att man skapar då sammanhanget först och sen tänker användare och innehåll och liknande. Sen är det andra Q-metoder som finns i den här Mesh. Och det är saker som kanske ni redan gör idag, men som har lite snitsiga namn här. Fieldwalks och bodystorming och liknande. Det är alltså att använda sig av väldigt enkla verktyg för att komma fram till idéer på ett väldigt tidigt stadium. Att man faktiskt tar sig tiden att gå runt i en miljö som man tänker sig kanske en ny applikation för eller en ny skyltning. Att man går tillsammans med dem man samarbetar med. Till exempel volontärer kan vara väldigt bra grej. Att man ser platsen med lite nya ögon tillsammans med dem som man samarbetar med. Man tar ofta för givet att vi ser samma saker, men det kan hända att det kommer fram briljanta saker som man inte har tänkt på det här ganska enkla sättet. En liknande lösning är bodystorming. Och det är att man bygger upp egentligen en fullskalig miljö på plats någonstans. När man har kommit så långt att man har lite idéer och skisser så kan man prova hur människor då skulle använda en app eller en skärm eller liknande genom att man utför vissa moment i rummet. Och det här är ganska effektfullt. Jag kommer ihåg för många år sedan så jobbade jag tillsammans med Halvylska museet i Stockholm som är en privatbostad som blev ett museum där det inte finns möjligheter för personer i rullstol att ta sig in så lätt och se de över våningarna. Och då byggde vi upp en slags ett rum, en återskapad del där vi projicerade en del av rummen med en projektor och tog in rekvisita och föremål och bjöd in unga stockholmare som var rullstolsbundna att utforska miljön och snacka med dem och lite hämta in feedback på det sättet. Det här kan man även göra med en växtmiljö. Och det här är väldigt bra också om till exempel vi har en plats som är otillgänglig men vi behöver ta fram ny skyltning eller det är en årstid som är olämplig att besöka miljön i. Då kan vi göra de här bodystorming-övningarna på plats. Ytterligare ett exempel är ju persona-tänkande. Det kanske ni också har hört talas om. Man tar fram sådana här lite arketyper för användare. Man tänker sig då till exempel internationell turist eller barnfamilj, sådana här kategorier eller ensam person och liknande. Så prövar man lite rollspel kring kanske en utställning och digitala inslag eller vad det nu kan vara. Och alla de här finns då exempel på att ladda hem arbetsmaterial kring som ni kan prova i de här. Som jag sa nu inledningsvis, det här med ny teknik, det är ju omkring oss hela tiden. Det är väldigt lätt att man blir inspirerad och imponerad av ny teknik och wow, sätter igång, vi ska ha VR och vi ska ha det och det. Men allt det här visar ju egentligen att vi behöver stanna upp lite, vi behöver placera användarna före valet av teknik för att nå en lösning som faktiskt stämmer överens med den tänkta upplevelsen. Och det här är ett citat ur The Gift Project. Så innan man rusar iväg och köper fräcka grejer så gör man lite idétester. Det är i princip kontentan av användardesign. Och jag hoppas att de här tipsen ska ge er inspiration eller väcka nyfikenhet att själv utforska de här metoderna när ni går vidare och funderar på hur ska ni utveckla era webbplatser, era digitala appar och kanske till och med prova lite nyare visualiseringstekniker. Så det var väl det hela från mig. Tack så här långt. Tack Paul, stort tack. Det var jätteintressant, verkligen. Eva, du hade en fråga till Paul. Paul, jag börjar kasta mig in. Hej Paul, tack så hemskt mycket. Väldigt intressant och väldigt bra. Jag tänker att det här är precis det som vi från CMV och utbildning inom naturvägledning och interpretation också ofta trycker på vad gäller planering. Precis det du säger, det här att inte huret ska inte komma först. Det har ju varit en ganska, jag kommer ihåg du skrev också om det i den här artikeln i våras, att det här att man vill ha en speciell teknik. En period var ju det så otroligt populärt, så man var liksom helt förblindad av att man skulle kasta sig in och göra den nya senaste coola appen eller någonting. Och då hoppade över de här stegen som du pratar om. Och
Så det här är, det är verkligen viktigt. Det är också en sak jag tänker att vi tar på allvar det vi gör faktiskt. Att det inte är så att man tänker att ja, vi har den här lilla, lilla slanten. Oftast är det det som begränsar för att göra någonting. Och då hinner vi liksom inte planera och vi hinner inte följa upp. Vi hinner inte ha den här snirkliga vägen som faktiskt behövs för att det ska bli riktigt bra till slut. Så att, det är väldigt viktiga saker du tar upp här. Jag tänkte bara fråga dig, hur tycker du, hur ser det ut? Jag kan tänka mig att det skiljer sig lite mellan museivärlden och om man går ut i landskapet och tittar på skyltar så här lite varstans. Men hur vanligt är det, tror du, att man jobbar med planering på det här sättet idag? Jag tror att det har blivit lite mer av det slaget av arbete idag. Jag har ju hållit på med det här sedan ungefär 2000-2001. Och jag kan också säga att de senaste 4-5 åren så tror jag att det har skett en generationsväxling, inte minst inom museisektorn. Det är mycket yngre människor som har kanske studerat 3D och liknande och scanning och har med sig naturligt de här verktygen in i verksamheten. Och det är inte lika mystiskt eller konstigt, utan det är på något sätt redan integrerat i många arbetssätt. Så det tror jag även påverkar att man nu tittar lite mer på de här sakerna med interaktionsdesign och liknande. Men det som är kanske fortfarande en stor utmaning är att hämta erfarenheter från andra. Man uppfinner ofta hjulet själv. Det ser jag som ett ständigt återkommande problem, att det finns liksom inget naturligt forum att dela erfarenheter av de här slagen, utan att man sitter och jobbar i sin kammare och det finns eldsjälar och det finns fantastiska appar. Men många upprepar samma misstag istället för att prata med varandra. Det finns ett nätverk för immersiv design, heter det, som Riksantikvarieämbetet har varit med och startat, som är ett bra levande forum där det möts människor som är formgivare, programmerare, arkeologer, designers, konstnärer och liknande för att bryta erfarenheter. Inte så mycket interaktionsdesigners dock, men det kommer. Vad sa du att det hette? Jag kan länka till det sen, men nätverket för immersiva medier. Och det är ju en svensk översättning igen då, alla våra såna här härliga begrepp. Immersive design. Det är ju ett sätt att prata om, hur ska vi säga, virtual reality, fast inte bara att det är teknik, utan att själva gestaltningen, det är en konstnärlig kvalitet, det är ett berättande som gör att vi uppslukas eller går in i en miljö, en plats. Vi tror oss vara förflyttade till medeltid, eller vi känner att vi är nere och simmar bland valar och liknande. Det är rätt häftigt. I sig, tanken är spännande, och det här har man ju nästan sökt efter i hundratals år i mänsklig kultur, inom poesi och liknande, att skapa overkliga händelser som känns väldigt verkliga. Så det här fortsätter med ny teknik och kallas för immersiv design. Jättebra, Paul. Kan du skriva, finns det någon webbsida eller liknande eller en e-postadress, så kanske du kan skriva det i chatten. Ja, jag ska skicka den här länken. Det är en Facebookgrupp som man måste ansluta till, och den är stängd så att säga, så man får ju begära tillträde dit, och jag vet inte hur de... Det kom en länk från Lena på Länsstyrelsen i Stockholms län. Ja, jättebra. De har ju träffar varje år också som är spännande att vara med på. Bra. Jätteintressant. Det kom en fråga från Peter Fredman. Han skriver att digital teknik ökar möjligheter till interaktion med besökarna jämfört med traditionella skyltar och liknande. Vad har du för erfarenhet av det, Paul? Interaktion kan ju också innebära större krav på teknik, användarvänlighet, teknikvana. Ja, precis. Jo, men det är precis så att potentiellt finns det möjlighet att utveckla kommunikationen med hjälp av ny teknik. Men det gäller att inte utgå från att alla har samma vana som en själv, utan att man på något sätt måste prova det här med folk som man sen tänker sig ska använda den här digitala skylten, eller vad vi kallar det. Alltså interaktionen är inte given, utan den måste man prova lite innan man bestämmer sig för hur man gör det här tilltalet. Många idag provar ju QR-koder. De är billiga och de blir mer vanliga tack vare att till exempel mobiler idag kan ta QR-koder med sin kamera utan att man lägger in extra appar och så vidare. Det har ju underlättat. Men det är fortfarande många som inte begriper vad det är, eller har aldrig fått det att fungera, eller känner sig obekväm med att, och kanske också motoriskt med handen, inte klarar att hålla still utan är skakig och så vidare. Och då blir det knasiga resultat. Så att jag tror att man måste testa. Och det jag brukar prata om när jag jobbar med de här
projekten är att man pratar om det som kallas för redundans. Det vill säga, vi kan inte lägga alla innehållsbitar och upplevelsebitar i ett medium, utan det måste återkomma i fler medier. Så att säger vi någonting digitalt så måste det finnas de viktigaste inslagen även fysiskt bredvid, så att användaren, oavsett vem hon eller han eller henne är, kan använda och få något behållning av innehållet, så att säga. Det var ett knasigt svar, Peter, kanske på din fråga, men jag tror inte att det är spikrakt att det utökar för alla, utan det måste provas. Till exempel med de här metoderna jag har nämnt. Jättebra, tack. Det kommer en fråga från Maria Bergström. Vill du ställa den själv, Maria? Ja, jag tänkte på geocache. Det är ju också som jag säger, en möjlighet att gifta ihop, eller? Ja, du förstår frågan kanske, eller tankarna. Vad kan man använda? Finns det någon erfarenhet därifrån som man skulle kunna ta vidare på? Geocaching? Ja. Ja, det är ju jättespännande, och det är ju på något slags en slags folkrörelse som på något sätt sprungen ur orientering, och att göra det lite mer lekfullt, skattjaktsbaserat. Det är ju någonting som redan pågår, som folk redan gör, så att säga. Så att, det man kan göra, tror jag, att man kan ju berätta att det finns cachar i området för de som är intresserade av det. Man får lägga in lite egna med speciell naturfokus kanske. Det kan man göra, ja. Men då får man nog vara en egen spelare lite grann och själv gå runt lite, så att man känner att det man gör är ett bra bidrag till den plats man är, och så vidare. Om man har lite sådana tankar, va. Alltså, är det en väldigt sandig miljö som växter, så kanske det blir konstigt. Man får prova sig fram lite här, så att man är... Att det svarar mot platsen och kanske någonting. Ja, varför inte naturlyrik kan ju vara väldigt bra att lägga in. Men geocaching är superspännande. Man kan ha sådana här event man bjuder in. Det är ett utmärkt tillfälle att samarbeta med någon lokal förening eller lokala grupper entusiaster och säga, ni får hosta här, ni har en dag under ett höstlov eller liknande, och så kör man geocache, någon tävling, utmaning, och så vinner man något som då lockar till ett återbesök till naturrummet eller nationalparken eller liknande. Det kan också vara ett sätt att använda. I ditt förslag till arbetssätt så bygger det ganska mycket på att man har kontakt med och involverar användare, slutanvändaren, målgruppen. Och har du något generellt tips till hur man få kontakt med användargrupper och även motivera dem att delta i sånt här arbete? Det är en jättebra fråga, Per. Det är en väldigt stor fråga. Det jag vill först säga är att det blir gärna ett fokus på slutanvändare i sådana här sammanhang, men det är också viktigt att tänka sig att de man redan samverkar med är också användare. Du och dina kollegor är användare, så att det är egentligen det ska ju smälta ihop och bli att allas behov finns med, inte bara slutanvändarna. Så berättar vi om en naturhistorisk plats eller ett naturreservat, så måste ju tanken om naturskydd och så vidare, att man inte får knäcka grenar och vidare, det måste ju finnas med i applikationen. Det kan inte bara vara hejsvejs skattjakt, utan det gäller att man så att säga smälter samman behoven. Sen är min erfarenhet att det beror lite grann på vad det är man vill testa och vilken miljö man befinner sig i. Jag har jobbat mycket med utställningar och även kulturmiljöer där det är lätt att haffa folk spontant och fråga helt enkelt, hej, vi håller på med en undersökning, vill du vara med och prova? Och som tack för besöket får du någon liten enkel gratifikation. Det brukar funka väldigt bra. Folk är ofta väldigt beredvilliga och säger, ja, varför inte? Och hur lång tid tar det? Ja, det tar kanske 10 minuter och så vidare. Det brukar fungera att haffa folk. Lite mer effektivt är väl kanske att inbjudningar kan gå ut till grupper. Till exempel om man tänker sig målgrupper, familjer, då kan man vända sig till, om det är yngre då, kanske förskolor, barnavårdscentraler och liknande, gå ut i den typen av miljöer. Nu finns det ju sociala medier som är en, jag tycker, alldeles underutnyttjad resurs när det gäller att nå grupper och involvera dem i frågor och tester och liknande. Det görs alldeles för lite av det. Det kan man göra också i riktade grupper. Det finns lokala bygdelag, man kan nå den vägen och liknande, där man då bjuder in folk att delta. Jag tror att det gäller att vara lite kreativ. Idrottsföreningar har jag märkt är väldigt pigga på mig i studier. Det är kul. De är lätta att få tag i, de har ofta väldigt aktuella kontaktregister. De kan sprida frågor till medlemmar snabbt och liknande. Det fungerar också väldigt bra.
Jättebra. Många användbara tips här känner jag. Tack så mycket Paul. Det har kommit ytterligare några frågor. Men jag tänker att vi kan ta det efter gruppsamtalet. Så de som inte har fått svar på sina frågor här, jag fångar upp dem igen efter gruppdiskussionen som vi tänkte starta igång nu.